gudstjänst idag, söndagen den 4 juli. Och idag är det apostlardagen. Och rubriken är Sänd mig. Sedan ett par veckor tillbaka så har vi börjat samlas till gudstjänst igen under lite mer normala former, vilket känns väldigt bra att kunna träffas igen. Vi sitter ju med avstånd och så, men ändå. Vi spelar också in gudstjänsten och lägger ut den på YouTube lite senare i eftermiddag, så att de som inte kan eller känner sig bekväma med att komma till kyrkan ändå kan få ta del av gudstjänsten och budskapet. Det blev predikan av Kim idag. Vi ser fram emot det. Jag konstaterade i morse att det är första gången jag leder gudstjänsten och Kim, där Kim predikar. Hur det nu har kunnat bli så. Du har ändå varit här i över ett år. Men så är det i alla fall. Karin spelar till psalmerna. Johannes sköter ljud och bild. Kalle tar hand om kyrkvärdrollen. Och jag och Filip ska försöka leda gudstjänsten. Jag tänkte vi ska börja med att knäppa händerna och lägga gudstjänsten i Herrens händer. Tack Herre för att vi får samlas och kan samlas till gudstjänst igen. Lite mer som vanligt. Vi ber här att vi ska vara på väg ut ur den här pandemin. Vi ber dig om din fortsatta välsignelse och kraft för att orka hålla ut. Och så lägger vi denna gudstjänsten i dina händer. Hjälp oss att vara helt och hållet här inför dig. Tillsammans med varandra och tillsammans med dig. Att lyssna in din röst, Herre. Och hjälp oss att förstå vad det innebär att vara dina lärjungar i dagens samhälle. Hjälp oss att kunna se hur vi kan få vara lärjungar och ändå kunna kombinera det med hur vårt samhälle ser ut och fungerar. Och hjälp oss att vara lyhörda för att bli utsända av dig. Gå din väg, Herre. Välsigna denna stund vi har tillsammans, Herre. Amen. Det blir ingen direkt sång idag, utan vi har lagt in en extra psalm. Sen vi kan bara ha 5 psalmer som ni ser. Så idag blir det full pott. Vi börjar då med nummer 176. Din klara sol går åter upp. Thank you.
några pålysningar då. Det händer inte så mycket i veckan, men och vi har inget kyrkaffe här i kyrkan. Men om det är så att ni har med er fikakorg hemifrån, det kanske ingen som har, men om ni skulle ha, så kan man gå tillsammans till Änebacken till exempel och fortsätta gemenskapen där efter gudstjänsten, om man så vill. Men som sagt, inte mycket annat i veckan som kommer, utan det är gudstjänst igen nästa söndag den 11. Då predikar Kim igen och det är Susanne som leder gudstjänsten då. Vi ska läsa dagens episteltext. Den finns på sidan 1619. Och den är hämtad ur första Timoteus brevet. Första kapitlet, vers 12-17. Och det är ju Paulus då som skriver till Timoteus. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus, vår Herre, för att han fann mig värd förtroende och tog mig i sin tjänst, mig som förut var en härdare och hänsynslös förföljare. Men jag mötte förbarmande därför att jag handlade i okunnighet i min otro. Vår Herres nåd har överflödat med tro och kärlek i Kristus Jesus. Detta är ett ord att lita på och värt att helt ta till sig. Kristus Jesus har kommit i världen för att rädda syndare, och ibland dem är jag den största. Men jag mötte förbarmande, och det är för att Kristus Jesus skulle kunna visa allt sitt tålamod på mig som den första urtypen för dem som ska komma till tro på honom och vinna evigt liv. Evighetens konung, oförgänglig, osynlig, den enda guden, hans är äran och härligheten i evigheters evighet. Amen. Låt oss be. Himmelske Fader, som genom apostlarna lät evangelium nå ut i hela världen, ge oss mod att bryta upp och följa Herren Kristus för att med tillit och levande hopp bygga din kyrka. I Jesu namn. Amen. Vi ska sjunga en psalm igen tillsammans. Psalm 89. Se och vill bära ditt budskap, Herre. Och vi tar oss upp, eller tar upp, gör vi kanske inte direkt, men vi swishar vår kollekt under den här psalmen. Man kan ju alltid swisha, det behöver inte tvunget vara just under den här psalmen. Men det är en liten påminnelse om att göra det. För som ni vet så behöver ju verksamheten pengar, även om vi kanske inte har lika mycket verksamhet riktigt nu som vi har brukat ha, så har vi ju utgifter ändå. Så glöm inte bort det, utan swisha er kollekt. Psalm 89. Thank you.
ska tända barnens ljus. Jag ska läsa en betraktelse skriven av Sam Doohan, som då knyter an till dagens tema, Sänd mig. Lukas berättar att de första lärjungarna lämnade allt och följde Jesus. Det kan tyckas väldigt stort, kanske till och med en aning stört, att lämna allt. Man kan också tänka att ett visst mått av uppoffrande är befogat om man ska utgöra råämnet till den unga apostoliska kyrkan. Men att lämna allt är inte reserverat en särskild utvald skara, apostlar och profeter. Det är viktigt att vi förstår att Jesu inbjudan inte bara gäller en liten andlig special force, specialstyrka då på svenska. Lukas skriver i sitt 14:e kapitel att stora skaror gick tillsammans med Jesus och att han vände sig om och sa till dem: ingen av er kan vara min lärjunge om han inte avstår från allt han äger. Inbjudan gäller alla kristna. Man kan tycka att det inte alls låter särskilt inbjudande, utan som hårda och krävande ord, kanske omöjliga. Å andra sidan längtar vi inte alla efter ett helt och sammanhållet liv, efter en mening så total att den inkluderar allt vi är och gör. Vem vill leva så fragmenterat som vi faktiskt gör? Tänk om vårt liv kunde vara som en enda stor rörelse, där all vår energi och intention leder åt samma håll och mot samma mål. Vi är skapade till en sådan enhet och helhet. Att lämna allt handlar om just detta. Ingen av er kan vara min lärjunge om man inte avstår från allt han äger. Det känns väldigt svårt. Väldigt krävande, som det stod här också. Rent av omöjligt. Lämna allt. Avstå från allt jag äger. Det här fastnade hos mig när jag läste den här betraktelsen. Och så kom den här sången att lämna allt också för mig. Den har ni hört många gånger, skriven av Dan Ådahl. Att lämna allt och följa mig kan kosta dig ditt liv, men jag ger dig mycket mera. Att gå min väg och lyda mig är ändå värt sitt pris, för jag står på din sida. Det är väldigt trösterika ord. Men ändå, att lämna allt. Och jag blir inte fri från den här texten ur Lukas. Ingen av er kan vara min lärjunge om han inte avstår från allt han äger. Hur skulle jag kunna avstå från allt jag äger? Lämna allt jag äger. Och så tänkte jag att man kanske kan vända på det. Jag kanske inte måste avstå från allt jag äger, men jag måste avstå från allt som äger mig. Det kan ju finnas saker i ens tillvaro
föremål, hus, hem, bil, båt, sommarstuga, andra saker som man är så fäst vid, som är så viktiga för en. Och det kan finnas saker man gör som är så viktiga att man går helt upp i det. Så att man nästan blir ägd av de här sakerna. Och kanske är det en dålig ursäkt för att jag inte ska avstå från allt jag äger att vända på det så här. Men jag tror, ni får göra er egna reflektioner och tankar kring detta, men jag tänker att Gud ber mig avstå från det som binder mig, det som skiljer mig från honom, det som hindrar mig från att vara hans lärjunge. Låt oss be. Hjälp oss här att förstå hur vi kan vara dina lärjungar i dagens samhälle. Och hjälp oss att avstå från det som för oss bort från dig. Det som hindrar oss att höra din röst. Det som upptar vårt liv till den grad att vi inte blir tillgängliga för dig. Hjälp oss att hitta den balansen att vara en del av samhället men ändå vara helt öppna för hur du vill använda oss. Vi ber dig också, Herre, för de barn vi har här i vår verksamhet. Att du ska finnas nära dem under sommaren. De ska få ett fint sommarlov. Vi ber dig också för barn och ungdomar här i vårt samhälle och runt om i världen, att de ska få känna din kärlek, din omsorg och att du är världens hopp, Herre. Amen. Då ska vi sjunga psalm 827, se hur gudsvinden bär, innan vi sen får predikan av Kim. Thank you.
Dagens evangelietext är hämtad från Lukas evangeliet. Och den hittar ni liksom episteltexten på sidan 16-19. En gång när Jesus stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord, fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått för att skölja ur näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom ro ut ett litet stycke. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon: ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade: mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista. Och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sa: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Till han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. Jag vet inte om ni tänkte på det, men ingenstans i dagens berättelse hörs orden "sänd mig" som är dagens tema. Jag tycker det är lite roligt. Jag undrar vart man liksom har plockat den rubriken ifrån. För inte bara sägs inte de orden, utan det Simon säger är ju snarare motsatsen. Lämna mig, Herre. Jag är en syndare. Det är ju lite spännande, eller hur? Och det är väl kanske inte helt främmande, det som Simon säger. Inte ska väl jag, inte kan väl jag lämna mig, jag har ingenting att tillföra. Jag tänker att det är rätt vanliga tankar i ganska många olika sammanhang. Den där tron på mig själv är en ständig utmaning. Men jag är inte säker på att det är det som Simon tänker när han säger: lämna mig, Herre, jag är en syndare. För var befinner sig Simon i det här läget? Jo, Simon är på väg att avsluta jobbpasset. De har varit ute med båten. Det är nattskiftet han går av. För att fiska, det gör man ju bäst på natten. Så Jesus möter honom tidigt på morgonen. Och jag tänker mig att Simon är så där riktigt dödstrött rakt igenom hela kroppen och han skulle kunna falla raklång i säng. Men när Jesus säger: hörni, lägg ut näten där borta. Så svarar Simon: okej, men bara för att det är du, mästare. Mästare, eftersom du säger det. Att Simon kallar Jesus för mästare ger oss en ledtråd om att de har träffats innan. Och hade vi läst Lukas evangeliet från början idag så hade vi haft med oss att i kapitlet innan så har Simon besökt synagogan och hört Jesu undervisning där. Så Simon erkänner Jesus som lärare genom att titulera honom mästare. Men när Simon står där med enorma mängder fisk i näten, då har Jesus uppgraderats till Herre. Lämna mig, Herre. Jag är en syndare.
För det är en uppgradering. Herre, för Simon är en bekännelse. Det här är inte vilken lärare eller predikant som helst. Det här är Gud som han möter. Och då upplever Simon att han inte är värdig. Lämna mig, Herre, jag är en syndare. Men Jesus säger förstås att det inte alls är sant. Och de rodde i land. De lämnade allt och följde honom. Det hände något med Simon som gjorde att han vågade förändra sin syn på Jesus. Han vågade lämna allt. Och det tror jag att dagens berättelse utmanar oss att fundera kring. Vad behöver du och jag för att våga säga de orden som är dagens tema? Sänd mig. Vad behöver du och jag för att bli redo att på riktigt säga sänd mig? Det är stora ord. Det var Filip inne på alldeles nyss här. Och enligt dagens berättelse så är det också ord som kräver mycket av oss. Simon, Jakob och Johannes lämnade allt när de följde honom. Och helt ärligt så finns det mycket som jag inte är helt beredd att släppa. Och det kan jag vara trevande och tvivlande och skamsen inför. Och jag tror att det här är något som vi väldigt gärna undviker att prata om. För det är trots allt. Det är trots allt så att det här är en knepig balansgång. Att se de där förväntningarna som finns på oss, som just nu kanske börjar kännas lite tyngre och tyngre sådär. Att se att de förväntningarna finns på oss och samtidigt sjunga den sången som vi nyss sjöng. Där vi är så stensäkra på att vi duger, vi är älskade, vi får komma precis så som vi är. Den ekvationen är svår att få ihop. För vi vill ju stå till Guds förfogande. Men vi är kanske inte beredda att lämna precis allt. Och vi vill stå till Guds förfogande. Men vi kanske känner att vi inte räcker till det också. När livet drar oss i alla möjliga olika riktningar. Och så blir hela grejen jätteläskig och alldeles för stor att greppa. Och så blir orden, lämna mig, Herre, jag är en syndare. Kanske inte fullt så märkliga eller ologiska. För det är enklare, bekvämare att låta bli. Att hålla Gud lite grann på avstånd så att vi inte tvingas göra något som vi inte riktigt känner oss säkra med. Det är nästan som att jag ibland kan skylla på att jag inte är färdig med mig själv. Att jag fortfarande misslyckas och syndar och Gud behöver vänta lite till innan jag är redo. Inte för att jag tror egentligen att Gud tänker så, men ibland kan liksom hjärnan spåra ur. Och det här, det är rätt tungt. Och som Filip sa förut, pröva det här. Smaka på det. Det kan vara till dig och det kan vara obekvämt och det kan finnas en poäng i att det är obekvämt. Men det kanske också inte alls är till dig just idag. Och med den parentesen så vill jag också säga att jag är ganska så säker på att det fanns människor runt Jesus som följde honom och som inte lämnade allt. Som inte hade förutsättningarna i sitt liv för det. Men vi behöver som sagt fundera på vad som skiljer oss från Gud. Och det kanske är allt för några av oss. Men för några av oss kanske det är lite mer specifika saker.
och ibland är det som skiljer oss från Gud just den där tanken att jag hinner inte med allt. Det kan vara den som är boven i dramat. Men det är en del av att vara människa att inte räcka till. Människor som inte räcker till, det är vi allihop och vi är älskade. Men själva tanken, övertygelsen, förväntan på varandra och på oss själva att vi ska räcka till och fortfarande vara fungerande människor, den tanken, den skulle jag nog vilja kalla för synd. Den tanken gör att vi missar målet. Och där någonstans möter vi Simon igen. Han ser att han är en syndare. Han ser sina brister och han vänder sig till Jesus. Och förlåtelsen finns där. Och Jesus säger att han behöver inte vara rädd. Och det där som vi känner oss otillräckliga inför, det är då som Jesus säger till dig och mig: var inte rädd. Och jag tänker att de där orden, sänd mig, det där att lämna allt, jag tänker att det inte behöver vara så läskigt som jag kanske har målat upp det till här idag. Men jag tror att vi är många som kontinuerligt behöver bygga på lite mod för att våga säga de orden ärligt. Och även här kan vi hitta någon form av svar i dagens berättelse. För vad är det som får Simon att våga följa Jesus, lämna allt, kanske till och med säga sänd mig, även om det inte står i dagens berättelse? Vad är det som får Simon att våga? Jo, Simon har träffat Jesus tidigare. Han har hört hans undervisning i synagogan bara några dagar tidigare, innan den här fiskehistorien. Men Simon bjöd också hem Jesus på middag. Och väl hemma så möter Jesus Simons svårt sjuka svärmor och hon blir helad. Och då kan man tänka, är inte det ett häftigare under än att de fångade massa fisk? Inte för Simon, för Simon så är bilden densamma av Jesus. Han är en mästare i synagogan. Han är en mästare i mötet hemma. Och han är en mästare i mötet i båten medan Jesus undervisar. Men när fisken blivit fångad, då är Jesus herre. Hur är det möjligt att en fiskfångst verkar vara ett häftigare under, ett under som mer talar om att Jesus faktiskt är Gud, än att Jesus räddar ett liv som rimligtvis inte ska gå att rädda? En tolkning kan vara att det blir mer påtagligt för Simon i hans vardagsmiljö. Helande undret han fick se kanske hade kunnat bortförklaras rationellt av Simon. Kanske hade Jesus någon husmorskur eller något som ingen annan kände till. Men fisk, det är något som Simon kan. Han vet var fisken brukar finnas. Och han vet att ibland så är en del arbetspass fångstlösa. Men Simon, han kan det här med fiske, för han lyckas ju faktiskt försörja sig och sin familj på det här. Han är professionell. Och så kommer Jesus, en synagogans man, en lärare, en predikant.
Och så ska han berätta för Simon hur man fiskar. Yeah, right. Simon vet att det finns inte en chans att det finns någon fisk där Jesus pekar att de ska lägga ut näten. Simon vet det. Men Simon verkar ha haft en rätt så dålig natt. Och han tjatar inte emot. Det hade nog inte jag heller gjort. Och så händer det. De fångar helt orimliga mängder fisk. Och de gör det på ett ställe där det inte ska finnas någon fisk. Och Simon fattar. För nu har han en serie av händelser i bagaget. Nu går det upp ett ljus för honom. Det här är på riktigt. Det här måste vara Gud. Jesus möter Simon i hans vardag. Och det är sånt som Jesus gör ganska ofta. Det verkar till och med vara ett favoritknep. När något är riktigt, riktigt viktigt, då är det vardagsmiljöerna som är sammanhanget för liknelserna som Jesus ger och platsen för de under som han gör. För Simon behövs flera möten med Jesus innan han blir övertygad om att han är redo att följa och bli sänd. Och det jag läser här är inte så mycket en förändring i Simons syn på sig själv, utan snarare hans syn på Jesus. Simon blir trygg med Jesus. Han litar på att Jesus känner honom kanske. Och att det Jesus ger honom i uppdrag är något som passar honom. Och det tänker jag kan vara en nyckel för oss också. Fler möten med Jesus. Gång på gång kan vi läsa i Bibeln om hur Jesus verkar i vardagen. Och jag kan inte tänka mig att det är ett personlighetsdrag som Jesus skulle lämna bara för att han slutat existera som människa och tagit en annan form utanför tid och rum. Liksom. Jag tänker och tror att Jesus har fortsatt verka i människors vardag. Och jag tänker att han fortsätter verka i din och min vardag. Men jag tror att många, inklusive jag själv, rusar på genom vardagen och ibland missar det. Och vi behöver påminna varandra och påminna oss själva om vad Jesus gör i vår vardag. Så jag återkommer till utmaningen som jag delade i det senaste programbladet. Jag tror att det här är viktigt. Att se mer av Jesus i våra liv. Jag tror att det påverkar våra prioriteringar, våra val och vårt mod. Så jag upprepar den utmaningen. När kvällen kommer, gå igenom din dag tillsammans med Gud. Tänk efter. Se efter var Jesus tog plats. Anteckna det. Och på så sätt kan du påminna dig själv om hur Gud verkar i ditt liv. Och till hösten när vi samlas till församlingsdag så hoppas jag att vi kan påminna varandra om att Jesus går med oss här och nu. Och inte bara med Simon, Jakob och Johannes där på stranden. Genom att samla på oss erfarenheter av Jesus och komma lite närmare Jesus kan vi bli trygga med att han känner oss och vår förmåga, vår kapacitet. Och därför sänder oss in i sånt som matchar våra personer. Genom att samla på oss erfarenheter av Jesus kan vi våga säga, sänd mig. Amen. Vi ska sjunga tillsammans. Psalm 96. 96.
Vi ska ägna en stund åt bön och förbön. Och för att vara så smittsäkra som möjligt, så om du känner att du vill tända ett ljus, så tror vi att det passar bättre på vägen ut när vi ändå är i rörelse. Kom ihåg avstånden. Vi ber. Tack Herre för din kärlek. För att vi samtidigt som vi är älskade, precis som de vi är, som att vi är skapade precis som de vi ska vara. Tack för att du har en kärleksfylld förväntan på oss. Tack Herre att du kallar oss till dig som dina barn. Tack för att vi får vara i din närhet och lära känna dig. Herre, vi ber om din hjälp att se mer av dig. Att komma närmare dig, att sortera bort det som håller dig på avstånd, det som skiljer oss från dig, Gud. Hjälp oss att göra upp med det. Och hjälp oss att våga bli sända. Att våga gå din väg, se din väg och se ditt uppdrag som du har för oss, Herre. Gud, jag vill be för vår församling. Jag vill tacka dig för att vi äntligen får ses igen. Och jag ber Gud att du också ska göra oss sällskap i vår gemenskap. Tack för att du är här, Herre. Och jag ber Gud att du ska vara tydlig med vad vår församlingsuppdrag är. Hjälp oss att se det under sommaren som kommer, så att vi är redo att skrida till verket, stå till ditt förfogande när hösten kommer och när vårt samhälle förhoppningsvis fungerar lite mer som vanligt. Och att vi kan möta de behov som finns i hör. Herre, jag ber för de tonåringar som finns i vår församlings närhet och de som finns i vår närhet, Herre. Du ser de som är på läger just nu, de som ska fira konfirmationsgudstjänst i veckan som kommer, helgen som kommer. Gud, jag ber att de ska ha en fortsatt härlig lägervistelse. Att de ska få lära känna dig, Gud. Och jag ber Gud att du ska hjälpa oss som församling att möta dem. Att hjälpa dem att hitta en vardag med dig, Herre. Och jag ber för vår värld, Gud. Du ser allt som känns så trasigt i den. Hjälp oss att hjälpa. Och jag ber Gud för den här pandemin tillvaron. Tack Herre att vi har kunnat lätta på restriktionerna. Tack Herre att vi har med din hjälp kunna få ner smittspridningen. Och nu ber jag Gud om din hjälp att vi alla ska vara ansvarsfulla och kloka i sommaren som kommer och inte springa iväg för fort i de här lättade restriktionerna.
Hjälp oss att gemensamt ta ansvar så att den här pandemin kan ta slut på riktigt. Och tillsammans med församlingar runt om i landet så ber vi för Equmeniakyrkans församlingsgrundande arbete. Tack Herre för alla de som svarat ja på din kallelse. Tack för att de vågar gå in i nya gemenskaper och sammanhang. Gud, vi ber för alla de som brottas med att bryta upp och starta något nytt. Kom med mod till dem där modet sviktar. Och ge dem hopp och enhet där det behövs en ny sammanhållning. Och vi ber också Gud för kyrkan i Japan. När nu alla världens blickar riktas mot OS i Tokyo. Vi ber speciellt för våra systerkyrkor. Vi ber för förbundskyrkan och för Japanska baptistunionen. Vi ber att du möter dem mitt i deras ofta så små sammanhang. Möt dem med din närvaro, Herre. Och vi ber för alla pastorer och medarbetare i kyrkan där som kämpar med att försöka möta ett alltför stort behov. Herre, tack att du hör vår bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot det vackraste och det starkaste som jag kan erbjuda härifrån. En bön om Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Ja, då har vi kommit till slutet av vår gudstjänst. Stort tack för att ni kom hit idag. Särskilt tack till Kim. Tack för vad du förmedlade och gav oss här idag. Tack Karin och Kalle och Johannes för er medverkan också. Och sen är ni som sagt välkomna igen till gudstjänst då, nästa söndag. Och till sist så sjunger vi då psalm 471, låt ditt rike lysa.